Ja, nu är det nog många som är glada på att det kommer ytterligare en roman, en kriminalroman från Keplers, och de sitter ju här i soffan. Båda två, välkomna hit, Alexandra Andoril och Alexander Andoril. Vill du ha båda namnen? Alltså, det spelar inte så stor roll för mig. Lars Kepler, Alexandra Coelho Andoril eller Alexandra Andoril. Ditt många portugisiska förflutna som du har emellan det. Men ni är ju ett verkligen när ni skriver, har man förstått. Mm. Det var inte så från början. Nej. Ni hade ganska svårt att få ihop det här, va? Ja, vi hade jättesvårt att få ihop det. Vi försökte ju, vi ville ju verkligen skriva ihop. Precis, för att vi hade ju författarskap på egen hand. Jag firar 30 år som författare nästa år faktiskt. Ja, liksom, det var 18 år när han debuterade. Eller när du skrev din första bok. Men det finns många likheter, för ni hade inte det här i er uppväxt och bakgrund, eller hur? Utan det var nästan tvärtom, ni är de första. Jag skulle in i byggbranschen. Ja. Jag började 4 år teknisk på gymnasiet och sådär. Och du? Ja, nej, men jag var ju skådespelare. Ja. Men jag tänker det, min pappa lärde oss alltid att vi skulle göra det bästa vi kunde av saker. Mm. Och min mamma lärde oss att allting är möjligt. Och jag tror att det kanske var något liknande som gjorde att vi vågade kasta oss ut i helt andra. På det sättet är ni ju lika. Och sen tänker jag att ni har varit troende. För nu är det ju så att ni använder titeln på den här senaste romanen. Lazarus är ju ifrån Bibeln. Ja, det är ett under. Fast det är också lite obehagligt. Jag har alltid känt att berättelsen om Lazarus lämnar mig lite orolig. Varför? För de som inte kan sin bibel och Nya testamentet. Lazarus är ju vän till Jesus och han dör och är begravd när Jesus kommer dit. Mm. Och då går han och ställer sig och ropar på Lazarus att kom. Kom tillbaka. Och så kommer han. Ut ur en grotta. Hur var det för honom? Sen får man liksom inte veta mer. Han inte ville leva igen. Och det är ju någonstans där liksom referensen är att det kan vara den högsta drömmen att få tillbaka någon man förlorat. Men i det här fallet är det nog snarare en mardröm. Mm. Alltså ibland när man läser den här, då undrar man, vad håller ni på med där hemma? Alltså hur kommer ni på de här fruktansvärt blodiga och illvilliga? Eller är det inte det? Eller är det min fantasi som har lagt in det? Det är lite otäckt. Men, ja, det får man, det kan man lugnt säga. Men det är spännande. För oss är det väldigt mycket att ta hand om egna rädslor också. Jag tror det är därför de här sortens böcker är populära. Att man, verklighetens fasor, det som människor gör mot varandra på riktigt. Vi får aldrig några svar, vi får aldrig några lösningar. Men i en kriminalroman som är Lazarus, då får vi följa den här resan från det mest fruktansvärda, otäcka till ordning. Mm. Så vi får våra svar. Är det det som ni tror? Jag tror att det är den positiva resan. Ja, och för er också? Ja. Att ni kan skapa ordning i jag tror det. Jag tror också att vi människor på något vis älskar mysterier. Mm. Vi älskar att ställas inför en gåta. Mm. Hur kunde det här hända? Vad är det som har hänt? Precis. Om man bara... det här är en ganska komplicerad historia, får man säga. Men... det handlar ju om Jonna Linna förstås. Mm. Ja, han är ju kvar. Jonna Linna och Saga Bauer, de är ju faktiskt de är ju våra huvudpersoner i hela serien. Och i den här boken är de också, vad ska man säga, allt det som händer dem. Mm. Ja, så vi kommer väldigt nära dem. Ja, det är första gången det är så. Och det var... hur kändes det då? För de här är ju de ni har liksom haft nära er. Och jag tror plötsligt utsätter ni dem för saker. Ja, det är lite tufft. Men jag tror också... alltså, vi känner att vi gav väldigt mycket med den här boken. Vi tycker att det är vår bästa i serien. Så känns det. Och det är väl nog för att vi kommer så nära Jona och Saga. Mm. Och att de gör på sätt och vis helt motsatta val när de utsätts för samma situation. Och så får man följa deras olika banor. Det är ju så svårt att intervjua kriminalförfattare. För man vet inte hur mycket ska man berätta. Nej, man får inte spoila. Men då får ni själva säga hur mycket får man säga om det här. De gör så olika val. Mm. De kommer att utsättas för väldigt obehagliga saker. Ja. Och det finns en person som nästan inte har mänskliga drag, känns det som. Och väldigt ondskefull. Mm. Ja, samtidigt så för vår del är det aldrig särskilt intressant
att som författare bara beskriva någon som ond. Ett monster, nej. Vi vill alltid ha en psykologisk kärna, så att säga. Och sen så halsbrytande handling och väldigt spännande förlopp. Men jag tycker att det som har hänt vår förbrytare, så att säga, det är ju något ohyggligt. Hans bakgrund är ju också varför han har blivit som han har blivit. Jag håller med. Jag tycker det handlar allt om empati för oss i alla fall när vi skriver. Att det spelar ingen roll hur smart intrig man har med fantastiska vändpunkter och överraskningar. Om man inte bryr sig om huvudpersonerna, om alla karaktärer, då blir det ingenting. Mm. Jag tror ni ställer ofta på offrets sida också. Ja, vi skriver ju väldigt ofta ur offrets perspektiv. Mm. Men även gärningspersonen då? Ja. Hur kunde den här personen bli så? Mm. Nu sa jag ondskefull. Vissa människor är ju sjuka. Ja. Men det finns ju kanske mer ondskefulla handlingar än ondskefulla personer. Mm, exakt. Och det är väl det som skrämmer oss. Och det är väl det vi undersöker. Och sen så har vi ju det fantastiska när man skriver en bok är ju att man också kan ha en hjälte. Mm. Folk som faktiskt klarar av de här situationerna som skulle vara... Vi skulle aldrig klara dem. Nej, när man bara skulle huka själv. Men så har vi Jona och vi har Saga. När ni börjar med de här styckningar och huggningar och allt vad som händer i den här typen av berättelse, börjar du drömma mardrömmar, är det inte så? Jo, det är sant. Ja, men det är ju så. Alltså, och i början tyckte vi att det här är kanske inte psykiskt bra. Nej, att skriva. Eller är vi på något sätt ute? Ja, men sen så har jag märkt att de här mardrömmarna, de kommer... På något vis när vi släpper lös det här hemska. Mm. Och sen så slutar de när vi knyter ihop boken. Ja, precis, när vi har börjat se det som ett gott tecken. Att nu drömmer Alexandra mardrömmar om vår bok. Då är det jättebra. Ja, då är vi liksom i rätt känsla. Då har vi kontakt med de här krafterna. Skrivande är ju hjärta. Liksom. Man måste ju skriva med sitt hjärta. Och när du börjar drömma, då vet vi nu är vi på banan. Och den här boken drömde jag jättemycket om Saga Bauer. Ja. Mm. Och det var otroligt, otroligt bra och spännande att få komma nära henne. För hon är en sån, tycker jag, en sån intressant karaktär. Komplicerad. Hon är komplicerad. Och har ett inre mörker som hon hela tiden håller ifrån sig. Mm. Och ibland är det ju så i såna här berättelser att man, brottslingarna och de som jagar brottslingarna har väldigt många likheter. Mm. Ja, det finns ju väldigt mycket som förenar dem. Jag tycker om det, att man speglar sig i varandra på det sättet. Och det att blir det ju lite så här linje mellan. Precis, vad är rätt tror och fel? Ni att varje människa kan hamna i eller utföra ondskefulla handlingar om man är tillräckligt pressad? Alltså med tanke på mänsklighetens historia och de krig vi har sett så förvånar mig ingenting. Mm. Och jag tror att det är det enda man kan liksom hoppas på som människa, att aldrig bli prövad. Mm. Att man slipper utsättas för prövning. Men man ska också säga att människor kan göra fruktansvärda saker, men vi kan också göra fantastiska, kärleksfulla, barmhärtiga saker, självuppoffrande saker. Så att mänskligheten är komplex och det är ju det man hanterar i en sån här bok. Och i de här era böcker är det ju också så att samma person kan både göra väldigt kärleksfulla saker och utföra ondskefulla handlingar, vilket gör det ännu mer komplicerat att förstå. Ja, men såna är nog vi människor. Vi är väldigt motsägelsefulla. Mm. Och ni har tre barn, flickor. Tonårstjejer. Ja, alla är tonåringar. Ja, när ni satt här första gången var de ganska små. Nu är de stora och har börjat läsa. Inte alla. Nej. En som läser väldigt mycket vad ni skriver. Ja, mellandottern. Hon är en riktigt bra läsare. Hon var så innan, för vi satt en 15-årsgräns för våra barn. Och innan hon var 15 så hade hon övers på önskelistan varje födelsedag och varje julafton att få läsa era böcker. Men och vi liksom nej. Men nu är hon ju 17 så... Ja, nu är hon faktiskt... Varför är hon en bra läsare? Alltså, hon förstår det här med lite... Det gör de andra också, det måste jag säga. Mm. De andra är också väldigt bra läsare. Men hon är intresserad av de här berättelserna. Mm. Och så hon har ingen filter, hon säger ju till oss vad hon tycker. Ja. Och det är väldigt bra. Det är värdefullt för oss. Till det då? Ja. Mm. Hon är den första läsaren. Mm. Hon är första läsaren. Mm. Att det kanske inte är logiskt, eller hur kan det vara så här? Ja, eller? Hon kan tycka någonting om en karaktär. Och sånt, och vi lyssnar på henne. Så först läser Julia, sen får förlaget se. Det är inte bara svenskar som väntar på den här, utan era böcker översätts ju. Hur många länder är de översatta? Eller många alltså 40 språk? 40 språk är de översatta. Det är många fler länder, Kan ni fatta själva vad som har hänt? Jag tycker den här resan har gått fort också. För att jag har ju intervjuat er så många gånger. Det bara växer hela tiden.
Ja, det, ja, men det, det är nej, jag tror inte att det är bra att hålla på och tänka på det där. Utan, ibland kan det pilla till i magen att tänka, ja. Just det är på riktigt, vi har en massa läsare. Ja. Men ni har varit i USA på stor turné. Mm. Då fick ni möta många av de amerikanska. Ja, det var väldigt... ja, vi var över hela USA. Ja. Det var väldigt intressant. Vi flög en gång om dagen till en ny stad. Och så här. Mm. Och så slutade vi hela vår turné i Hollywood. Och det var jättespännande. Mm. Träffade vi vårt nya filmbolag. Som ska... Ja, för nu ska det ju bli film. Kan ja, och tv-serie. Och tv-serie. Både. Kan ni ge mig en nyhet här nu? Ja. Vad blir det nu då? Ja, vi får se. Men det är Paramount Pictures och Anonymous Content heter de, två produktionsbolag. De ska göra tv-serier som fokuserar på hypnotisören. Just det. Alltså, så att börja med boken Hypnotisören. Sen är han ju med i Stalker och så vidare. Så det ska tv-serien cirkla kring. Medan långfilmerna börjar med Sandmannen och har väldigt starkt fokus på Saga Bauer. Mm. Och sen ska de här universum så att på något sätt gå ihop varandra. Och ni får hålla er undan då lite. Nej, alltså, det är har vi en riktigt bra dialog. Så att det känns, vi skypar med de här manusförfattarna. Faktiskt en finsk manusförfattare som sitter där i Hollywood. Och det måste kännas bra att ni vet vart det tar vägen. Det känns bra att vara inbjudna i processen den här gången. De är så duktiga. Ja. Vad spännande, ni måste ju komma tillbaka. Och nu tror jag julen är räddad för många. För det är också väldigt välskrivna kriminalromaner tycker jag. Men det handlar ju också om att ni har börjat på varsitt håll som annan typ av författare också. Mm. Tack ska ni ha. Lycka till. Tack.